Emil, har du sett Joel idag? Nej, jag tror inte han har kommit in än, faktiskt. Ringa. Hallå? Tjena Emil, tjena. Är det bra eller? Ja, ah, tjena. Jo, men det... Ah, okej, okay, schysst, schysst. Nu, är du hemma nu eller? Nej, på jobbet. Och det borde du också vara, för det är de frågar precis. Okej, okay, det kanske jag borde. Men du, jag tänkte bara fråga en liten grej. Du vet den där DVD-filmen du har där Titanic sjunker? Vad fan heter den? Titanic? Just det, du, jag svänger förbi dig och lånar den nu faktiskt. Va? Men jag är inte hemma, hur ska du... Ja, men du har ju extra nyckel under dörrmattan. Jag tar den. Hur vet du att jag har en... Joel, hur vet du att jag... Hallå? Tja Emil, tja! Vad vill du nu? Ja, men du råkar inte ha någon rengöringsmedel. Jo, jag tror jag väl, men vad ska du med det till? Ja, om du har det så har du gömt det väldigt bra. Vi har letat igenom hela huset, jag hittar ingenstans. Det borde finnas under disco, men jag fattar inte, vad ska du använda? Ja, perfekt Emil, tack så mycket. Men vad ska du ha det till? Ja, det var lite fläckar jag ska ta bort. Men va? Vadå för fläckar? Ja, men du vet, vinfläckar Emil, fast inte vitt vin utan den där andra sorten. Rött vin? Ja, precis, rött vin, fast inte vin utan den där röda grejen som kommer ur människor. Blod? Alltså Joel, vad har du gjort? Kalla det vad du vill, Emil. Jag hittade rengöringsmedlet nu, så vi hörs. Nej, men Joel, jag har en frågor. Joel! Ja? Tjena Emil, tjena, är det bra? Jag tänkte bara fråga, har du ett till hus? Va? Vadå ett till hus? Okej, vet du vad? Jag köper dig ett nytt hus. Det blir ett nytt hus för dig. Vill du ha blått eller vill du ha ett rött? Men vad fan har du gjort med mitt hus, Joel? Vad fan är det du håller på med? Ja, nej, men du, vi får ta det här med ditt nya boende sen. Jag måste springa från polishelikopterna. Joel, vad fan... Joel? Tja, Emil! Tja, vad man, är det bra, eller? Vad fan har du gjort med mitt hus, Joel? Ja, men Emil, jag lovar. Du hade gjort samma sak som jag i min situation. Ja, men det har jag väldigt svårt att tro. Emil, vet du vad? Jag tror vi ska byta plats, så får du se. Men vadå byta plats? Alltså, vad fan är det du håller på med, Joel? Alltså, vad fan? Joel, vad fan gjorde du för någonting? Joel, byt tillbaka, Joel, nej! Försvann han. Man kanske skulle ta sig och titta på den här Titanicen då. Emil tycker den är så jävla bra. Till och med skaffat den på DVD. Kolla fram till nakenscenen här. Jack, I want you to draw me. Fan, är Emil nu då? Nej, jag vet inte. Han är inte inne idag, verkar det som. All right. Wearing only this. Nu finns det en ny plats där just du kan dela med dig utav det du har inom dig. Instapoop. För dig är det en skit. Bokstavligen.